Ja, nu är vi på Kiviks musteri som ju bygger på det som är Kiviks själ egentligen, nämligen äpplen. Och efter några riktigt tuffa år 07-08 så går företaget faktiskt som tåget. Kiviks musteri är nu Kiviks största privata arbetsgivare. Ja, här har vi väl i Sverige cirka 300 olika sorter. Mm. Där Ingrid Marie är den absolut största. Och i den här omgivningen du befinner dig nu tillverkas eller produceras 90% av alla äpplen i Sverige. Den här Men du sa att ni hade 30-40 stora leverantörer ungefär, va? Av äpplen, ja. Mm. Och de kommer hit i såna här lårar? De kommer hit och här kommer alla äpplena, ungefär drygt 2000 ton. Ni opererar ju en väldigt liten kommun, Simrishamn, med 8000 invånare kanske. Ja. Kan det inte bli problem att få tag i rätt folk, rätt kompetens och allt det här? Det är ju en intressant fråga. Redan idag så är det ju många människor som kör långt för att jobba hos oss med vårt varumärke Kiviks musteri. Mm. Vi har människor som kör från Trelleborg, från Malmö, från Lund, från Eslöv. Och det är klart, man hittar inte alla resurser här på Österlen. Det är en utmaning och där tror jag igen att varumärket och det vi står för är väldigt viktigt för att kunna attrahera människor. Thomas, du gick ju hit direkt från plugget som civilekonom. Vad hade du för relation till äpplen och vad var det som lockade här tyckte du? Ja, du hade ingen direkt relation till äpplena utan det var en möjlighet till arbete direkt efter universitetet. Men jag fastnade rätt kvickt. Det brukar ju sägas att när man kommer in som vd i ett familjeföretag med fyra generationer, det är lite speciellt. Har det varit så för dig eller? Absolut, det har det varit. Berätta, på vilket sätt? Jag har fyra uppdrag. Jag ska driva en lönsam verksamhet. Jag ska utveckla vårt varumärke. Jag ska utveckla vårt sortiment. Och de är väl rätt vanliga. Men det fjärde är att ta tillvara på kulturmiljön här och bygden. Mm. Till exempel vårt besöksmål som drar över 200 000 besökare, är jätteviktigt för bygden. Eller att vi har byggt en naturskola för alla barn så att alla kan få en utomhusgaranti. Mm. Att ta ansvar i bygden. Du låter som ett blivande kommunalråd, säger jag då. Jag tror jag stannar i livsmedelsbranschen.